Hej igen för sista gången i alla fall i den här lilla serien av options-saker att sätta. Vi har gjort en eh, widget och vi kan sätta massvis med olika typer av options. Tänkte jag bara skulle stila till det lite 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 grann. Eh, än så länge så ser det ut på det här sättet. Sätt lite options och eh, det här är ju inte speciellt eh, übervackert. Vi kan väl bara lite grann snajsa till det i alla fall. Jag startar min CyberDuck. för i min CyberDuck så har jag faktiskt gjort en stilmall. Nu ska vi se om den funkar också. Jag redigerar min stilmall och för att se om jag har fått in det här att funka eller inte så brukar jag oftast i en stilmall när jag gör den ny säga till exempel att jag vill ändra background color till blue eller något. Sparar det där. Hoppar till webbsidan. Reloadar. Har vi något blått här? Borde varit något blått tycker jag. Om vi forcear det hela att vara important. Reloadar. Och det händer ingenting. Men det borde det göra tycker jag. Så jag trycker ctrl shift r och för Mac-människorna så är det då eh, command, shift, R. Eller om man gillar att klicka så håller jag inne skiftknappen och trycker reload. Det gör det att jag struntar i eventuell cache som finns. Important borde jag inte behöva använda så jag suddar ut orden important. Sparar det där. Kan väl säga en annan färg. Yellow till exempel. Sparar det där. Hoppar till webbläsaren och jag håller inne shift och trycker på reload-knappen. Och ser att bakgrunden blir yellow. Det där är trevligt för då vet jag att min stilmall funkar och den blev inlagd precis som det borde. Nu vill jag sätta lite stil för den här widgeten och det första jag undrar är ju vad är det för saker som jag har i min widget. Jag högerklickar någonstans på widgeten och säger inspektera. Jag ser här att jag har en en klass som heter options widget och i den har jag Massa olika div-rutor som heter kön, mattid, cykel, bil, skateboard och så vidare. Jag har i alla fall en options widget med kon, mattid, cykel, bil och skateboard i. Och det är allt jag behöver veta. För nu vet jag nämligen att allt det här är riktigt gjort. I min options widget som heter options-widget Eh, nu använder jag streck och inte understreck. Det är en bra sak att hålla koll på. I den här options widget så finns det massvis med div-lådor i alla fall. Jag vill börja med att sätta lite padding och lite radhöjd på den där. Paddingen upp ner får bli eh, noll och paddingen höger vänster ett rem exempelvis. Och Sen så kan vi väl för att jag tycker om det sätta lite radhöjd på 160 procent ungefär. Sparar. reloadar sidan och vi ser att vi blev lite inputat och det blev lite bättre radhöjd på det hela. För att kunna se de olika raderna bättre så skulle vi väl kunna kika på de olika raderna. Här har vi Kön, mattid, cykel, bil och skateboard. Allting ligger inom sina alldeles über-tjusiga div -lådor. Så... Options Widget... Kön exempelvis sätter någonting och jag hade en del andra också. Och vad jag vill då sätta? Vi tar och gör något enkelt. Sätter en background color på dem allihopa. Så... Och copy pastar lite grann här. Klistrar in ett par för mycket. Vad hade vi för någonting? Vi hade kön. Vi hade, jag får titta på webbsidan här. Mattidsgrejen. Vi hade efter det. Vad hette den här transportmedelgrejen? Nu får jag kika lite grann. Cykel, bil, skateboard Heter den där. Cykel. Bil och Skateboard. Här är, vad ska vi säga, bara CSS. Så jag vågar skriva orden här. För om jag skriver fel så är det dels lätt att hitta och dels så är det inte hela världen heller. Och eh, är eh, Kön. Den behöver en färg. låt dem oss säga light korall. Som ni märker så använder jag ordet L och bara väljer någonting som är sådär snyggt. Det finns ju så många light-färger så om man trycker på L så får man upp så många alternativ. Eh, vad ska vi ta? Ha? Har vi någon? Lavendel har vi inte använt. Sparar det där. Hoppar till webbsidan. Preludar och vi ser att vi har massor med olika options. Här är en massa mellanslag. Vad är det för? Vi inspekterar och ser vad det är för någonting som kommer ut här. Scrolla lite så jag ser. Här har vi en Widget Options. Så Options Widgeten, den tar upp tämligen lite plats där. Widget Container, är det den som tar så hemskt mycket plats? Section Widget Container. Den tar upp väldigt mycket. Widget title. Set lite options. Ja, det är den här uh, Widget containers antagligen. Det, eller kan det vara h 3 där som... Någonting har i alla fall en väldigt mycket plats. Jag antar att det är i den här section. Här har vi tittat på den så har vi en Padding bottom på tre rems. Låt oss ändra den till ett rem. Och då ser vi att den faktiskt åker upp en hel del. Uh, kan man snygga till men det var inte det som var poängen. Poängen var att göra en widget som kan rädda världen med alla dessa options som vi kan sätta. Om vi tittar på vår widget så har vi möjligheten att kunna sätta en titel på den. Det är en sträng. Vi kan sätta ett kön som är en radioboxkombo. Vi kan sätta en favorittid mat som är en selektruta. Och vi kan välja transportmedel med hjälp av checkboxar. Eh, vi kan spara och alla värden som vi sparar finns sparade till nästa gång som vi kommer till sidan. Allt är möjligt på grund av att vi har gjort en liten, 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 liten description här uppe. Vi skapar i alla fall widgeten. När widgets in inträffar finns det en funktion som vi ska registrera och den heter Options Widget som är min klass. I klassen så har vi en konstruktor som registreras upp våran widget på det där sättet och lägger på stilmallen som vi har. Vi har en formfunktion och formfunktionen ser till att göra allting som vi ser i dashboard sidan. Så all kod som vi har här är gjord för att dashboard sidan ska finnas. Scroll i scroll. När vi har valt någonting i dashboarden så trycker vi på save knappen och det är update funktionen som är ansvarig för att spara undan alla saker som vi kan sätta i den här Slutligen så har vi då en public function widget som då är ansvarig för att skicka ut det på webbsidan <hör> som vi önskar få ut på webbsidan. Vi har alltså med detta gjort en widget där man kan sätta massvis med <hör> olika options och det var precis det, hör och häpna, som jag faktiskt ville visa i den här lilla videoserien. Hur man gör en widget från blankt papper till färdig och ful, visserligen. Hur man gör en widget från start till val och i den här widgeten så gör inte widgeten någonting. Men vi kan ändra massa options i den i alla fall. Sen kanske inte det är superintressant att kunna veta om någon är man, kvinna som gillar äta nattmacka på sin skateboard eller inte. Men man kan ju kombinera de här sakerna såklart med någonting lite vettigare för widgeten att göra. Okej okej. Det var det jag ville visa. Ha en trevlig dag så ses vi. Hej på sex.